2. Kör! Vi är igång. Lopp 4, galopp 2, Perfect Attraction. Galopp också 4, Findus M. Till ledningen får vi ett Alvena Ulvea. Press på utsidan ifrån nummer 5, Beyond Tested, som tar över. Som trea finns 3, Secret of Joy. Bra start från tillägg från 12, Sharpen Intentions, som är först i andra en bit ner. Har i andra där bakom 6, Star och Kickback på innerspår 13, Giuseppe Bucco. Upp mot passering halvvarvet, Beyond Tester anför, kommer dit på måttliga 18,9. Två var hem, Malmsrör, lördagsloppet, avslutningen på V4, fram via tredje en bit ner då, 14, Aramis Amok. Fjärde i andra spåren, Jo Bellis, följs av 7, Barbed Wire Bronco. Det finns bakom också 8, Cash Life, invändigt i kön 15, Inby Prinsen. Kön finns i andra också, 10, Mille Miljonär där framme, så pressar då Aramis Amok och tar över. 5 Beyond Tester där då med som andra tilläggsstartande Aramis Amok, kommer till passering 15 och en halv cirka för den första varvet. Ryggen finns 5 Beyond Tester, tredje på innan ett Alvena Ulvea. Först i andra 12, Sharp Intentions, andra i andra spår 6, Star och Kickback, följs av som tredje i andra spår av 9, Bellis. Fjärde på innan är diskvalificerad. Häst nummer 4, Findus M med Kai Vide. Fjärde på innerspår 3, Secret of Joy. I andra finns 9, Bellis. Bakom den i andra 7, Barbed Wire Bronco. Invändigt 13, Giuseppe Bucco. Men i täten Malmsrör, lördagsloppet. De har strax halv, eller strax varvet hem ska jag säga. 14, Aramis Amok kommer att tas först ut på slutrundan. På i tredje då, nummer 7, Barbed Wire Bronco. Ut framför 6, Star och Kickback. Med i tredje spårtåget en bit ner 8, Cash Life. Men det är 14, Aramis Amok som leder. Star och Kickback provar att förbättra sig ute i tredje. Tredje invändigt utan lucka, ett Alvena Ulvea. Andra i tredje spår 7, Barbed Wire Bronco. 14, Aramis Amok leder. Kommer till passering 2000 meter. Kommer för sin del dit på överkant 16. 5 Beyond Tested där väl ute i andra där bakom. Star och Kickback, Barbed Wire Bronco jobbar i spåren. 12 Sharp Intentions galopperar. På innerspår där framme finns också ett Alvena Ulvea. 400 hem då, Stickareberg med nummer 14, Aramis Amok. Öppnar upp ett flertal längder till de övriga, har de mindre än 300 hem. Nummer 14, Aramis Amok. Tidigt initiativ och därefter ser det ut att vara spel mot ett mål. De jagar men de gör det långt, långt bakom, mina damer och herrar som är där ute. Vi tar emot den uppvisning. Han heter Aramis Amok. Nu säger intervju. Ja, mina damer och herrar, Robert Berg har visat vad skåpet ska stå. V44, lopp 4, Malmsrörs lopp, lördagsloppet, Aramis Amok. Ja, Robert, du var ganska bestämd där 900 kvar, eller efter 900 meter. Ja, det var väl kanske efter 400 meter, så gick extremt sakta för vanaklassen tyckte jag. Och han är väl inte den kanske modigaste heller. Han har haft lite, tycker jag, lite sämre prestationer några gånger när jag tycker att han har fått bra lopp då. Men han har känts allt starkare och förra lördagen på Jäger såg det väldigt aktuellt utan hoppa 700 kvar då på långsidan där. Så att formen visar mig på topp och jag tänkte väl ta en lugn utvändigt istället då när det går så sagt 18-19 tempo. Men då såg jag när jag kom framåt att Oves häst var väldigt het, så jag var lite intresserad att se om han ville släppa då. Då ville han ju, så att, det var ett ännu lättare lopp. Du bjöd ju inte in dem någonting heller och lättade lite på tömmarna. Ja, jag gjorde det. Släppte ut Ove på långsidan för att täcka upp dem som kom i tredje. Och då såg jag att han hade tomt och ville ner igen. Då tyckte det fanns inga mer att vänta på. Utan då fick han gå ett bra tempo hela vägen in och han vann otroligt lätt. Fantastiskt kul. Vi har ju ett lopp 10 här som många är intresserade. Digital Linkers. Har du ju träning numera. Läget. Läget är jättebra, förutom i programmet, men annars tycker jag allting ser väldigt bra ut.
Banan är fin idag, och, men jag tror samtidigt också de som kommer gå med skor är inte någon riktigt hemma utav det. De som trivs med skor kommer nog löpa också på ett bra sätt, och jag kommer att tävla med skor. Så att jag har liksom vissa förhoppningar på att han kan duga och vara med sig i striden, och tycker jag Vassan har ett besvärligt läge. Grattis då här, får vi se om vi ses om en stund. Ja, det vore trevligt, tack. Vinnaroddset är 4,57, 4,57 platsoddsen.